I Kiruna finns världsunik kunskap och erfarenhet inom rymd, mineral, gruvindustri, miljö och samhällsbyggnad. Och genom Technical Visits har besökare möjlighet att fördjupa sig inom ett eller flera av dessa områden. Vi tar tillvara den spetskompetens som finns i området och låter besökaren komma bakom kulisserna på den verksamhet som den är intresserad av. Helt enkelt så tar vi tillvara på de naturliga förutsättningarna som erbjuds. Vid IRF, Institutet för rymdfysik, arbetar forskare och ingenjörer från världens alla hörn. Och här har man sedan starten 1957 specialiserat sig på att studera Aurora Borealis, norrsken. Det är också forskare och ingenjörer som tar emot besökarna på IRF som bland annat får möjligheten att lära sig mer om ljusfenomenet. Norrsken är ju ett fantastiskt skådespel på himlen och ger oss också kunskap om processer som förekommer ute i rymden. Men det är inte bara norrsken som är av intresse för oss här och som vi kan visa upp under Technical Visits. Vi kan lära oss mer om stjärnfall eller meteorer till exempel. Vi kan också informera om hur vi utvecklar mätinstrument som flyger ombord på satelliter i internationella program. Stensliperiet Kristallen AB i Lannavara bedriver utbildningar inom bland annat guld och ädelsten. Men företaget håller även internationella diamantgraderingsutbildningar under The Gemological Association of Great Britain. Det är också här i området som Sveriges först funna diamant hittats. Människor ska få en unik kunskap inom ett område som man normalt inte kan ta del av om man bara kommer som turist och besökare hit till Lannavara. Bland annat så kan man vaska guld, man får slipa stenar själv så att man kan göra en egen produkt om man vill. Sen så får man ju givetvis ta del av mineralsamling med bland annat Sveriges först funna diamant och få träffa en expert inom just det området. På Esrange Space Center, som sedan 40 år tillbaka är ett internationellt center för rymd- och miljöforskning, kan Technical Visits-besökare tillsammans med en tekniker sända upp en meteorologisk ballong, lära sig mer om satelliter och få en rundvandring i satellitstationer och raketramper. För rymdbolaget är det ju jätteviktigt att få lov att visa upp nyttan med rymden och nyttan med den verksamhet vi bedriver här ute på Esrange och i rymdbolaget i sin helhet. Vi ser möjligheter att förmedla det vi gör lokalt och nationellt, men också kanske skapa nya affärsmöjligheter mellan företag i tidigare inte kända branscher kopplade till rymdindustrin. Ice Hotel har prisats som Sveriges bästa turistupplevelse och har placerat Jukkasjärvi på världskartan. Och med 20 år av lyckosamt entreprenörskap i bagaget vill Ice Hotel genom Technical Visits inspirera andra entreprenörer till att utveckla unika reseanledningar. Vi hade den här snön och kring den så börjar vi med att fundera över både produktutveckling och så småningom så kom vi på att vi kunde bygga på det här viset. Och nu genom marknadsutveckling och affärsutveckling så har vi en världsattraktion. Och den här världsattraktionen är en stor resanledning för massor av människor från hela världen. Och det är det vi kommer att erbjuda i form av inspirerande föredrag kring hur vi har tänkt utanför lådan. Ice Hotel vill också dela med sig av företagets miljösatsning med målet att 2015 vara CO2-negativa. Genom den här unika metoden så önskar vi andra att ta efter. Vi vill vara ett gott exempel. Vi vet att vi kommer att vinna väldigt många gäster i framtiden, miljömedvetna gäster. Och genom att vara CO2-negativa så tar vi vårt stora globala miljöansvar. Vi kommer att använda enbart förnybar energi. Vi kommer att till 2015 använda nästan enbart elbilar, elskotrar. Vi kommer att ha en egen energiproduktion dessutom som är mer än vad vi förbrukar. Då är man CO2-negativ. Vi hoppas att besökarna tar chansen och ser möjligheter med Technical Visits. Ett förväntat resultat är att skapa ytterligare en resanledning till regionen och att bidra till en positiv näringslivsutveckling